شالوم شالوم ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ شالوم ግስ ፈሻምሊን ከመይ ጸኒሕኩም ህራኒ ሃፍቲያ ሎም ድማ ከምት ኩሉ ጊዜ ንጎንጎ ምስሓውና ሰም ነካፍለኩም አና ሓኹም ሰላሕ ዲኔ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ነድበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራምና ሒዝና መጺና ኣለና och idag har vi kommit med programmet det bästa ordet för den bästa dagen ሎም ነካፈሎ ቃል መንፈስ እዩ ድብል och dagens ord det är ord är andligt ቃል መንፈስ እንታይ ማለት እዩ vad menar vi när vi säger ord är andligt ቃል ካብ መንፈሳዊ ዓለም ይጅምር ord startar från det andliga värld först ቃል ንባዕሉ መንፈሳዊ እዩ för ord i sig själv är andligt ነፍስ ወከፍ ቃል ድገልጾ መንፈስ አለው vilken ord som vi talar har ett ande som den manifesterar ነፍስ ወከፍ ቃል ድገልጾ ዓለም አለው vilken ord som helst har ett ords värld som den ቃል ነትድመጸሉ ምንጭ ንዑ ይድመስል ordet liknar det roten som den kommer utifrån ዳስ ዋይ እግዚአብሔር በቃል ክንጻወት ይደሊ det är därför Gud vill inte att vi ska leka med våra ord ቃል ንህይወትና ከባላሽ ወይ ኸሊ ord kan förstöra vår värld ቃል ንህይወትና ክንወድቆ ይኸሊ ord kan bygga upp våra liv också ማህናቱ ቃል ካብና ሓስቦን ለዓል ፓወር አለው och det är för att ord har stor makt mer än vad vi kan tänka oss ነት ፓወር ግን አይራአየና ነው men ibland ser vi inte det kraften av det ማህናቱ መንፈስ እዩ och det är för att det är andligt መጽሐፍ ቅዱስ ማቴዎስ 16:23 i Matteus evangeliet kapitel 16 vers 23 ኢየሱስ ግልጽ ኢሉ ንጴጥሮስ ካባይ ረሓቅ ሰይጣን ናይ ሰብ እምበር ናይ አምላኽ አይተሐስብን ይኸሞ ንዓይ መዕንቀፊ ይኸብሎ I vers 23 står det men Jesus vände sig om och sade till Petrus gå bort från mig Satan du vill få mig på fall för dina tankar är inte Guds tankar utan människor ንጴጥሮስ ይፊት ንፊት ሰይጣን ብሎ ዘሎ det är mitt emot Petrus han är och ser att han ንምንታይ ንጴጥሮስ ሰይጣን ብሎ ዘሎ varför säger han till Petrus Satan ወጴጥሮስ ሰይጣን እዩ är Petrus Satan ሪሆም ንጴጥሮስ ዳንዳ ጠመተ ይዛረብ እምበር ነገር ግን ነቲ ካብ አፍ ጴጥሮስ ዝወጸ ቃል ንዑ ይጸረቡ ነይሩ men han stirrade på Petrus men det han pratade med det var det ord som kom ut från Petrus ምኽንያቱ ካብ አፍ ጴጥሮስ ዝወጸ ቃል ናይ አምላኽ ደይኮነ ካብ ሰይጣን ተቀበሎ ቃል ነይሩ och det är för att det ord som kom ut från Petrus det var inte från Gud det var ord som hade fått tankar som han hade fått från Satan ኢየሱስ ግን በጣም ንቃል ዲዘርን ናይ ግባር ነት መንፈስ ናይ ምፍላጥ ዓቅም ነይሩ och det eftersom Jesus var väldigt känsligt att kunna se vilken ande som talades utifrån han kände igen det ስለዚህ ንጴጥሮስ መን ልቡ ሞቲቬት ገይሩ ከም ድዛረብ ቢገብሮ ከም ዘሎ ነት ስፒሪት ረኺቦ ኢየሱስ och Jesus kunde analysera och se direkt vem som hade styrt från Petrus hjärta som fick han att tala ut från እቲ ካብ አፍ ጴጥሮስ ድወጽእ ዝነበረ ቃል እንታይ ዓይነት ስፒሪት ከም ዘሎ ወሪኡ han såg vilken ande som hade i det ord som Petrus talade ut ካባይ ረሓቅ ሰይጣን ኢሉ då sa han till honom gå bort från mig Satan ነት መንፈስ ናይ ቃል ተዛሪቡ så han talade rakt ut till anden i det ordet ሪኹም ብሩኻት ኢየሱስ ክርስቶስ እቲ ካብ አፍ ጴጥሮስ ድወጸ ቃል ስፒሪት ከም ዝኾነ ፈሊጡ så Jesus Kristus visste att det ord som kom ut från Petrus var andligt ዳስ ዋይ ኩሉ ጊዜ ዝወጽእ ቃል ክንጥንቀሉ ደለና och det är därför vi behöver vara försiktiga vilka ord vi använder ኖ ቅድመ ምዝራብኩም መን ክትዛረቡ ሞቲቬት ከብረኩም ዘሎ så innan ni talar vem är det som motiverar er till att tala ut det ord መን ንልብኩም ዘላዓዕሎ ዘሎ vem är det som skakar om er hjärta ምንጪ ናይቲ ክትዛረቡ ሓሳብ ሂብኩም ዘሎ መን vem är roten till det som vill att ni ska tala ut i era hjärtan ነቲ ምንጪ ከይራጋገጽኩም ነቲ ቃል አይተሕሰብዎን አይተዛረብዎን så tills ni inte har tagit reda på vad roten är tala inte ut eller tänk på orden ምኽንያቱ ንላይፍኩም ዲስትሮይ ክገብሮ ኽእል för det kan förstöra er värld ከምቲ ናይ እግዚአብሔር ቃል መንፈስ ዝኾነ så som Guds ord är ande አምላኽ ኣብ ቃል እዩ ዘሎ eftersom Gud är i sitt ord the same thing ሰይጣን ካብ ቃል እዩ ዘሎ och det är samma sak med Satan han är i sitt ord ስለዚ እግዚአብሔር ንጥዕናና ንህይወትና ንናብራና ንኢኮኖሚና ንአገልግሎትና ንሁሉ ካብ አፍና ነውጽኦ ቃል ጥንቃት ኩንኮን ደሊ det är därför Gud vill att vi ska vara försiktiga de ord vi talar ut över våra liv äktenskap ekonomi vår tjänst i allt det vi gör i våra liv እንተ ደኣ ኣብ ህይወትካ ዘሎ ድኻማ ጥራሕ እንዳራእካ በዓል ኣነ ደኣ እንዳበልካ ንህይወትካ ኔጌቲቭ ወርድ ትዛረበላ እንድሕር ኮንካ men om du istället bara talar negativt över när du kollar din omständighet och du bara talar negativ ክፉእ መንፈስ ኣብ ህይወትካ ስፍራ ክሕዝ ዕድል ትወልኻ då öppnar du en möjlighet för att onda andar ska kunna få plats i ditt liv ስለዚ ተቃል ጽቡቕ ዲ ኣይ ጽቡቕን ኣይኮነን ትዋና ነገር så det inte viktiga är om ordet är fint eller inte fint ምክንያቱ ሓደ ጊዜ ጽቡቕ ኮይኑ ዘይጽቡቕ ኣሎ እዩ
För ibland finns det saker som är fint och bra men som inte är det. ምንጭ ናይቲ ቃል መን እዩ? Vem är roten till det ordet? ነቲ መንፈስ ኣብቲ ቃል ዶሎስ ዲዘርን ዶ ንገብሮ? Känner vi igen eller skiljer vi igenom det anden som finns i ordet? ንኣብነት ኣብ ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 16 I Apostlagärningar kapitel 16 ካብ 16 ክሳብ 18 från vers 16 till vers 18. ከምዚ ይብል ኮነ ድማ ናብቲ ጸሎት ዝግበሮ ክንከይድ ከለና መንፈስ ጥንቆላ ዘለዋ ንጎይተታ ከዓ በቲ ምጥንቋል ብዙሕ እተርብሖም ዝነበረት ግዝእቲ ተጓነፈትና ንሳ ከዓ እዞም ሰባት እዚኣቶም ባሮት ልዑል ኣምላኽ እዮም መገዲ ምድሓን ከዓ ይምህርኹም ኣለዉ ኢላ እናጨደረት ኣሰር ጳውሎስ ኣሰርናን ድማ ሰዓበት ቀፂሉ ከምዚ ይብል ከምዝና በለት ከዓ ብዙሕ መዓልቲ ገበረት ጳውሎስ ድማ ጉህዩ ግልጽ ኢሉ ነቲ መንፈስ ካብኣ ክትወፅእ ብስም ኢየሱስ እዝዘካ ኣለኹ ብሎ በታ ጊዜ እቲኣውን ወፀ። Så från vers 16 står det: En gång när vi var på väg till böneplatsen möttes vi av en slavflicka som hade en spådomsande och skaffade sina herrar stora inkomster genom att spå. Hon följde efter Paulus och oss andra och skrek: De här människorna är den högsta Guds tjänare. De förkunnar för er en väg till frälsning. Så höll hon på i flera dagar. Men Paulus blev upprörd och vände sig om och sade till anden: Jag befaller dig i Jesu Kristi namn att lämna henne. Och i samma ögonblick for anden ut. ዋው ሪኹም ሐዋርያ ጳውሎስ ኣብታ ሰበይቲ እቲኣ ድሰርሕ ዝነበረ መንፈስ ኣለልዎ። Ser ni aposteln Paulus kände igen vilken ande som verkade i den här tjejen? ናይቲ ቃላ ምጽባጋ ኣይኮነን ሪእዎ። Det var inte det ord som hon gjorde vacker som han kollade på. ብድሕሪት ዘሎ ስፒሪት ረኺቦ። Han hittade det anden som fanns bakom det. ዳስ ዋይ ውሽጡ ደስ ኣይበሎን። Det var därför han inte var glad i sitt inre. ዳስ ዋይ ሓደ ጊዜ ወላ ሰባት ክምጉሱኻ ከሎ ውሽጥኻ ደስ ኣይፍለካን እዩ። Det är samma sak ibland när folk ser bra saker om dig, du blir inte glad inifrån. ጽቡቅ ቃል እንዳተዛረቡ ከሎ ደስ ኣይብለካን እዩ። Även när de ser bra saker till dig, du blir inte nöjd, du blir inte glad i ditt inre. ምክንያቱ እቲ ናይ ልቦም ኣቲቲዩድ እቲ ናይ ልቦም ሞቲቭ ካልእ ስለ ዝኾነ Och det är för att deras motiv när de ser är annorlunda än vad det egentligen du tror. ስለዚ እዩ ነቲ መንፈስ ምስ ረኸቦ ካብኣ ክወፅእ ኣዚዝዎ። Det var därför när han visste vilken ande det var han befallde att den skulle lämna henne. ቃል መንፈስ ኣለዎ። Ord har andlig ቃል ande. በዓል መንፈስ እዩ። Ord i sig själv är ande. ስለዚ እንታይ ዓይነት መንፈስ ኣብ ህይወትኩም የንጻላሉሎ ዝውሰን እንታይ ዓይነት ወርዲ ካብ ኣፍኩም ድወፅእ። Så vilken sorts ande som styr era liv är det man kan se är vilka ord som kommer ut från er. ክርስቲያን ኩኑ ክርስቲያናይት ኩኑ ብዘይገድስ ደይጠቅም ቃል ካብ ኣፍኩም ተውፅኡ እንድሕር ኮንኩም you are in danger. Så varken du är kristen eller inte kristen, om du använder ord som inte är bra för dig nyttigt, du är i fara. ምሳሌ 18:21 I Ordspråksboken kapitel 18 vers 21. ሞትን ህይወትን ኣብ ስልጣን መልሓስ እዩ እቲ ዘፍቀራ ከዓ ፍሬኣ ክበልዕ እዩ። Det står: tungan har makt över död och liv. Det som gärna brukar den får äta dess frukt. ሞትን ህይወትን ኣብ ስልጣን መልሓስ እዩ። Det står tungan har makt över död och liv. ብኻልእ ኣዘራርባ ሞትን ህይወትን ኣብ ቃል እዩ። Som andra ord, död och liv är i ordet. ገለ ቃል ሞት ኣለዎ። Vissa ord har dött ሕማቕ መንፈስ och onda andar. ገለ ቃል ህይወት ኣለዎ። Vissa andra ord har liv, ጽቡቕ መንፈስ bra ande. ነገር ግን ኣብ ህይወትኩም ኣብ ናብራኹም መን ክገዝእ ዝውስኖ እንታይ ዓይነት መንፈስ ዝሓዘ ቃል ካብ ኣፍኩም ይወፅእ። Vem som styr det här, vad för sorts liv ni kommer ha, det är vilka sorts ord ni kommer tala ut från era läppar. ስለዚ ብገዛእ ኣፍኩም ንህይወትኩም ኣይተባላሹ። Så förstör inte era liv med era egna ord. አንደበትና ናይ መንፈሳዊ ዓለም ኣፍ ደገ ንህይወትና እዩ። Så låt oss bevara vår tunga, för eftersom där är en väg för oss till livet. እንታይ ትዛረቡ ተጠንቀቁ። Så var försiktiga i vad ni talar. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.